Alltså Brasilien är ju ingen superlätt motståndare för Sverige. Det kommer, och det är första matchen dessutom, så det kommer ställas en hel del krav i den matchen med egen nervositet, hemmamästerskap, och Brasilien spelar också alltså ett offensivt äckligt försvar som ställer kommer ställa Sverige på prov, och de har spelare ute i Europa. Tycker att de tar kliv, de och Argentina är väl de nationerna i Sydamerika som absolut har tagit handbollen längst, och det kommer bli en ganska tuff match, men som Sverige såklart är favoriter till att vinna. Ja, men jag tänker att ett lag där som har en stor del av sin utbildning från basket och offensivt försvar och är ganska skickliga på det här att ställa styrmen fouls, offensiva fouls, snowball på studs, och där finns det fällor i det som är ganska jobbiga att möta och göra det. Det är också en premiärmatch, man har egna nerver och att hålla styr på inför fullsatta läktare. Men spelare på spelare, så är klart att Sverige är betydligt bättre, och jag är övertygad om att vi kommer vinna den här matchen. Men jag tror inte man kan bara ta den lätt på sig. Liksom. Att ta med sig 2 poäng till gruppspel till nästa, till main round, och då kommer Sverige såklart oavsett hur den går att slå Kap Verde och Uruguay, även om Uruguay säkert är en bra mycket bättre än Kap Verde och har ett par spelare som absolut kan spela handboll på hög internationell nivå, men det handlar ju om att kratta för sig i manegen och ta sig med liksom bästa förutsättningar in i main round, för där ställs vi på lite högre krav.